Ja, jag fick dem av Jakob nu på Excel som sa att jag skulle testa det. Jag är ju väldigt nöjd med det jag använder. Megalomaniac är ju det bästa bladet jag spelar med. Men jag tycker det verkar väldigt intressant det här bladet. Och ska jag testa på det och ge en ärlig chans. Så efter det får jag utvärdera hur det känns. Men en ärlig chans ska du få i alla fall. Det verkar intressant. Det är ju ett blad som jag tagit fram för Playmaken, spelfördelaren. Så väldigt lite förhop på bladet. Minimal skålning på forehandsidan och så har vi jobbat på att få fram en rak backhandsida. Sen jobbar vi kvar med double rib system och det är för att vi ska få en luftig häl som dels gör att vi kan hålla vikten låg men samtidigt också väldigt lite motstånd när vi skjuter med det. Du är ju lite playmaker. Ja, lite. Det tycker jag. Ja. Fan, du är ju playmaker. Ja. Ja, det kommer bli... det är spännande. Men det kommer förbättra min backhand det här. Ja, det kommer det göra. Men det är inte så fräckt att spela backhand. Men jag vet ju att du är väldigt nöjd med X-Blade. Ja. Vad skulle du säga är chansen att du kommer gå över? Men jag tror chansen är väl att om det förbättrar mitt skott. Så då kommer jag kunna byta. Spännande. Vi har jobbat med att skriva upp bladet i framförallt mittenpartiet. Och det är för att vi ska få bra kraftöverföring från skaftet. Så att jag tror även en skytt kommer kunna uppskatta bladet. Och självklart får man ju då forma det och sätta sin egen lanehop på bladet. Så kommer de sitta i krysset ju. Ja, nej, men jag hade inga planer på att testa det från början. Utan jag bara... Nej, men det är alltid kul att testa nytt och det kan alltid bli bättre helt enkelt. Vad är du nöjd med ditt X-Blade? Jag får en bra friktion med golvet när jag skjuter tycker jag. Det är bra träffyta. Och flexen i både blad och skaft tycker jag är ganska optimal faktiskt. Så att vi får väl se om det blir ännu bättre med vision här jag håller i min hand. Vad har vi för vikt? Vad landar det? Nu tar de lite på sängen här. Ja, men jag tror vi ligger runt 68 gram i soft. Bra ju, det är jättebra. Det är en väldigt, väldigt bra siffra. Ja, det är lätt som fan. Lite snära jag kommer.